Klockan är 8, vi befinner oss i norra Tyskland och nu ska du få se någonting som jag inte trodde att sett förut i campingvärlden. Vi börjar våra äventyr i norra Tyskland på en anläggning som heter Camping och Caravan Park Kamerun. Här väljer du mellan att bo centralt med närhet till alla faciliteter eller lite längre bort i skogsdungarna om du vill ha lite mer avskildhet. Oavsett var du väljer att slå läger så har du inte långt till sjön Müritz och just närheten till vatten är något som många värdesätter. Och vill man komma ännu närmare en strandtomt så finns möjligheten här. Kamerun är en av 4 campingplatser i Tyskland som erbjuder en så kallad C-camper. En blandning mellan bastuflotte och campingfordon och de finns för såväl husvagn som husbil. Campingen ombesörjer lastning, säkring och inkoppling av ström. Och sedan väntar en genomgång som beroende på om du har ett internationellt förarbevis eller inte tar mellan 1 till 3 timmar. Och med ett sjökort i handen så styr du sedan kosan vart lusten tar dig. Till ditt förfogande så har du en handfull sjöar som är sammanbundna med ett system av vackra kanaler och vindlande vattenvägar. Toppfarten är strax över 10 km i timmen, så här handlar det om att varva ner, glida fram i sakta mak och bara njuta av en väldigt speciell upplevelse. Att vända sig om och se sin husvagn på båten, det känns lika overkligt varje gång. För den som gillar både båt och campinglivet så måste detta vara den ultimata kombinationen. När kvällen kommer så kan du välja mellan att lägga till i hamn eller på svaj. Kära vänner, MS Gång Camping har lagt till och på kvällens meny så står pasta carbonara. Och för att jag ska hinna ut och njuta lite av solnedgången här så är parmesanen färdigriven och baconet är redan tärnat. Nu kör vi. Då kokar vattnet, vi slänger i pastan. I mitt fall här så ska det koka i 8 minuter. Och under tiden det gör det så kastar vi baconen i stekpannan. Där ska det ligga tills det blir lite gött gyllenbrunt. Och medan det steker så gör vi ordning äggblandningen. Den består av ägg, parmesan och grädde. Så när pastan är klar så lyfter jag över den och låter den götta sig lite med baconet. Sen är det dags för äggblandningen. Och så toppar vi med svartpeppar. Där har vi den, pasta carbonara. Nu ska jag sitta och avnjuta denna på första paket med excellent havsutsikt. Nästa dag så fortsätter vi 2 timmar söderut till Berlin för att få lite citypuls. Och närmare en Sanssouci camping är det svårt att komma med sin husvagn eller husbil. Anläggningen är en utmärkt utgångspunkt för dig som söker lummegrönska, akvatiska omgivningar och samtidigt närhet till kultur och civilisation. Något som gör Sanssouci lite unikt är att man har valt att behålla i stort sett varenda träd i parken. Väldigt charmigt, men det gäller att vara extra vaksam när man ska parkera sitt ekipage.
Om man inte kan duscha i sin egen husvagn eller husbil och inte vill använda de allmänna utrymmena så finns det ett alternativ på den här campingplatsen. Du kan nämligen hyra dig ett eget dusch- och badrum. Ser ut så här, fräscht, bara ditt, och det kostar ungefär 100 kronor per dygn. Det finns få städer som klår Berlin när det gäller att kombinera det oväntade. Ena sekunden njuter du av utbudet från dess trendiga kulturscener, bara för att nästa ögonblick klubbas av stadens dramatiska historia. Tysklands största stad är omtumlande och det är svårt att ta in allt. Då brukar man boka in en guidad tur som tar en runt med kanske buss eller till fots. Men jag tänker upptäcka Berlin by bike. Och till min hjälp har jag en svensk guide. För min del så en cykeltur ger dig mycket mer. Man får mycket mer känsla och ser även lite gömda delar som man kanske inte sådär, en buss kör ju rätt förbi dem och så var det slut. Medan man nu kan stanna, ta en kaffe, titta på människor som lär sig dansa i en park eller vad det nu är. Guidade cykelturer är väldigt populärt och det finns en mängd olika rutter att välja mellan. Det första stoppet på vår väg är ganska oansenligt. En parkeringsplats mitt i ett bostadsområde. Men för 70 år sedan så såg det väldigt annorlunda ut. Ryska stridsvagnar avancerade mot centrum och ett av målen var den här platsen. Här låg nämligen Führerbunkern, dit Hitler hade tagit sin tillflykt och där han så småningom tog sitt liv. Några tramptag därifrån ligger Checkpoint Charlie, gränsövergången där man en gång i tiden kunde passera mellan den amerikanska och ryska sektorn av Berlin. Idag känns det mer som en turistfälla, men här finns också en utställning som du inte får missa. Den berättar om en mörk tid fylld av spioner, splittrade familjer och den världsberömda mur som höll på att byggas. Idag så återstår inte många delar av den 15 mil långa och 3,5 meter höga mur som en gång i tiden omringade halva Berlin. Men platsen där den en gång i tiden stod finns fortfarande markerad i marken. Och på vissa ställen finns hela sektioner kvar bevarade till eftervärlden. Och det är som att titta in i en tidskapsel, in i en värld som må vara svunnen men som fortfarande känns väldigt kuslig och närvarande. Vi har många olika typer av flyktförsök. Vi har någon som har tagit en luftballong över och flygit över till andra sidan. Sen har vi ganska vanligt flyktförsök är då tunnlar. Så vi har ungefär 70 tunnlar som har blivit upptäckta idag. 20 av dem var framgångsrika. Vi har lite olika memorial. Man har en markering där man markerar tunnlar med rektanglar i linje så att säga. Små cirklar där det står namn eller en person flyktförsök. Om man då lyckades med att fly så har man lagt den lilla cirkeln på andra sidan muren, på västsidan av muren. Om man inte lyckades så är den fortfarande på östsidan av muren. Sista stoppet på vår rundtur är Förintelsemonumentet som ritades av arkitekten Peter Eisenman till minne för alla judar som mördades under förintelsen. Det som är lite intressant är att det finns ju ingen riktig mening, han har inte sagt någon mening med det här den stora minneslunden, utan man får vandra runt och skapa sig sin egen mening och känna av hur man känner, om det är lite så här flyktigt, lite delusionerat, jag vet inte riktigt var man är för någonstans. Det kanske kan tyckas vara konstigt att avsluta programmet på en sån här tung plats. Men samtidigt så är det en påminnelse att vi ska vara lite schysstare mot varandra och uppskatta det vi har. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa genom norra Tyskland. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. I Tyskland så körde vi ombord vår husvagn på en C-camper. Aktiviteten bokades via Camping och Caravan Park Kamerun. Den guidade cykelturen gjordes med Fat Tire Bike Tours. Och under vår vistelse bodde vi på Campingpark Sanssouci.